Uppgift 1387 ska vi göra nu. Och då ska vi lösa ut Y och sen ska vi bestämma K och M till linjerna. Och då gäller det att du som i hela det här kapitlet har koll på Y är lika med KX plus M. K är alltid siffran framför X och M är alltid bara siffran. Men för att vi löser ut Y, ja då ska vi bara ha Y kvar här ju. Titta om du jämför med den här, då har jag bara Y där. Så då måste vi få bort de andra sakerna här. Och hur får jag bort 7x? Jo, jag tar minus 7x på vänster sida om likhetstecknet. Och det får jag göra om jag gör exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. Så då gör jag det. Och sen så vill jag ha bort 4. Och då är det plus 4. Ja, då måste jag ta minus 4 för att det där ska bli 0. Och då måste jag alltid göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Och nu får jag ju y är lika med minus 7x minus 4. Det vill säga k-värdet är framför x, det är en 7, men inte bara en 7 utan en minus 7. Den linjen kommer avta hela tiden, den kommer se ut så, den linjen. Hade det varit positivt k så hade den vuxit och då hade det varit så. Minus 4, det vill säga den skär y-axeln i minus 4. Nästa, 2x minus y är lika med 9. Ja, då måste vi ju få positivt y, för det ser vi ju i vår formel, den ska ju vara positiv. Ja, då tar jag bort det här minus y genom att ta plus y. Och då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då har jag 2x är lika med 9 plus y kvar. Och nu har jag det positivt, men nu vill jag bara ha y kvar. Då måste jag få bort 9, då tar jag minus 9. På båda sidor om likhetstecknet måste jag göra det. Och då får jag ju att 2x minus 9 är lika med y. Så här kan man också skriva den. Det behöver inte vara att y är på vänster sida om likhetstecknet. Y kan också vara på höger sida om likhetstecknet. Inga konstigheter. K är framför x alltid den siffran. Det är en 2, det är en positiv. Den går alltså så. M är minus 9, det vill säga den skär y-axeln som är den på minus 9. Sen har vi y minus 2 är lika med 4 gånger en parentes x plus 1. Ja, då måste vi först fixa till det här ju. Så den här 4, rita gärna pilar, ska multipliceras in på båda ställena i parentesen. Så då får vi y minus 2 är lika med 4 gånger x som är 4x plus, då skriver vi plus, 4 gånger 1 som är en 4. Och här, nu tittar vi vill ha bara y kvar, vi ska ju lösa ut y. Och då behöver vi få bort den där minus 2. Och det får vi genom att ta plus 2. För då blir det där 0. Men vi måste göra likadant på höger sida om likhetstecknet. Och då får vi att y är lika med 4x plus 6. Eftersom 4 plus 2 är en 6. K framför x, siffran, det är en 4. M där den skär y-axeln är en 6. Lutningen är alltså 4. Och skärningspunkten med... Eller skärningen med y-axeln är en 6, startvärde kan man säga med. Sista, 6x plus 2y är lika med 16. Ja, här måste vi börja med att ta bort det som vi, allt som inte har med y att göra då. 6x, hur får jag bort det? Jo, då tar jag minus 6x på vänster sida om likhetstecknet. Då måste jag göra likadant på höger sida om likhetstecknet. 2y är lika med 16, minus 6 har jag nu. Och vi vill ju bara, om man jämför med den här, det står ju bara y där. Vi har en 2a framför. 2 gånger y står det. Då måste vi dividera med 2 för att de där ska bli en etta. Och då måste jag göra alltid likadant överallt här. Och då får jag att y är lika med 16 delat på 2 som är en 8. Minus 6 delat på 2 som är en 3. Och sen x. Och här kom m först. Det gör ingenting. Man får de här kan växla plats också. Men du ska veta att m är en 8. K är en 3, men inte bara en 3 utan det är minus framför nu. Så det är minus 3. En linje som avtar hela tiden. Och skär y-axeln i en 8. Nu skriver du av den här uppgiften i ditt kollegieblock. Sen gör du om den om en stund.